Då får vi hoppas att hon gör det hon kan också. För det finns ju stora möjligheter att avancera, plocka in poäng. Start och bra höjd. Det är liksom inga diskussioner om där är några, om det är tre varv eller ej. Så ja. En trehoppskombination till Belotto och Betolup och en dubbel ögel. Och en sån kombination får de lov att ha i programmet. Han stod upp i alla fall på en triple flip. Falkov. Jag tyckte inte det var så mycket energi i programmet, inte så ingen fart just.